Rolf är tillbaka. Låt festen börja. Har vi några traditioner, Elsa? Jag är ledsen, Anna. Det är mitt fel att vi inte har någon familjetradition. Vi ska hitta den bästa traditionen som Anna och Elsa någonsin har sett. I sin helt egna kortfilm. Är du med mig? Aj! Vi knackar dörr och frågar efter familjetraditioner. Vår familj är polkagrisar. Oh. Sockerchock! Ni hugger ner ett träd och sen pyntar ni dess kadaver. Jag älskar att göra inbrott! Okej, på julafton. Titta, där är en annan del. Hey! Wow, det här gick fortare än jag trodde. Nu ska vi hitta deras tradition. Det finns inget skönare än att plocka av stenarna ibland. Håller du inte med? Fy. Den gick rakt igenom. Frostiga äventyr på Disney Channel.